2215 i en triangel är basen x centimeter skriver vi där kanske, vi följer direkt. x centimeter, så Och höjden är 8 centimeter längre än dubbla basen. Så det ska vi titta på här. Om vi förlänger den här så ser vi att där är höjden. Kanske det, ni har lärt er att höjden är alltså bara rakt 90 grader från den högsta punkten. Det är inte rakt där, men, men tänk på det. Att det ska vara Okej. Okay? Och vi ska göra höjden där. Höjden. Okej. Okay. Och höjden. Ska vi ta Ja nu då. Här. Höjden är lika med, här. Åtta centimeter längre än dubbla vasen. Så dubbla vasen är X, 2 X. Och det ska vara åtta centimeter längre till. Och det ska vara centimeter här. Allting här ska vara centimeter. Så den här Eller ska vara centimeter. Vi tar en annan penna. så att Ni ser att det, jag gör något annat. Skriv ett förenklat och tryck för triangelsarga. area är hela tiden är basen gånger höjden. Så area är lika med basen gånger höjden Alltså dividerat med 2. Förlåt att jag har glömt att säga det. Och Då har vi basen som är x. Multiplicerar med höjden som är 2x plus 8. Sen dividerat med 2. Om jag förenklar ännu mer så har jag. vi multiplicerar den. Så vi har 2x upphöjt till 2 plus 8 dividerat med 2. Förenklar vi ännu mer så får vi 2 dividerat med 2 så får vi x upphöjt till 2. 8 dividerat med 2 är 4. Och det här ska vara kvadratcentimeter ska det vara. Därför den argen. Beräkna areans höjd. Nej, beräkna arean då höjden är 30. Så den, den här ska vara 30. Nu ska vi ta sig. Där är en annan binna. B. Höjden ska vara 30. Men vi vet också att höjden... Vi vet också att höjden är 2x plus 8. Så har vi... är lika med 30. Så minus 8 där, minus 8 där. Så 2x är lika med... då blir det 22. Dviderar vi med två alt jag skulle gå upp här. Dviderar vi med 2 alt så har vi x är lika med 11 cm. Så basen, om vi går tillbaka här nu då. Basen är 11 och höjden är 30. Så höjden är 30. Så har vi basen. Eller det är lika bra också att vi, vi tar den här först. Och är lika med basen. Gånger höjden dividerat med 2. Så har vi basen som är 11. Multiplicerar med höjden som är 30. Dividerat med 2. Sen fem, 30 dividerat med 2 är. Om vi har 330 då. Dividerat med 2. Så har vi 1. 1 där. 12. 6, 165 Hundrasextiofem kvadratcentimeter. Men om vi använder den här då, då? den här. Det är också samma sak. A är lika med x upp till 2 plus 4. Då har vi... Oj, det var en annan. Jag får en annan. 330 3, 3 0, dividerat med 2. Hmm... Tjugotvå Elva Ja. Så får vi elva upphöjt till två plus fyra. Så får vi ett plus fyra. Jag e får bara hundratjugofem. Okej, okay. vad är problemet med då? x? Nej, åtta x ska okay. det vara där. Nu ser jag att det ska vara 8x där. Förlåt, x gånger 8 är 8x. Det måste vara 4x där. Så har vi 4x där. Så ska vi 4x där. Så har jag multiplicerar med 11 som är x. Så har vi 44 där. Nu har vi 165. Nu ser jag att vi har 165. så kan det gå ibland. Kvadratcentimeter också. Så det spelar ingen roll om man använder den så länge ni har basen och höjden eller förenklar man det. Sätter in man eh, vad heter den? Sätter in man värde på x så får man, <laughs> får man, det. man exakt samma svar. då.